Jag känner allihopa och välkommen till den här veckans market update. En update vi gör varje vecka där vi uppdaterar kring aktier, index och krypto. En ganska långsam vecka, mycket shoppiness, mycket upp och ner och inte jättemycket som har hänt. Vi har lite saker vi ska bryta ner och sen ska vi kolla lite på extra saker inför nästa vecka. För nästa vecka har vi väldigt, väldigt stora rapporter som CPI och liknande som man vill verkligen hålla koll på. Så låt oss direkt hoppa in och börja kolla på det nu. Och börjar vi med att kolla då kalendern, makro highlights inför veckan, så ser vi att måndag, tisdag har vi det väldigt, väldigt lugnt. Det händer inte alls mycket måndag, tisdag. Men sedan får vi in CPI-data på onsdag. Och när vi får in CPI-data, ja, men då ser vi alltid väldigt, väldigt stora rörelser i marknaderna. Så man ska, vill verkligen hålla koll. 14.30 CPI, inflationsdatan som kommer in där. Torsdag, då får vi in lite räntebesked från ECB. Europeiska centralbanken, följt av en hel del amerikanska rapporter som unemployment claims, retail sales, men framförallt PPI-datan. PPI-datan här väger också väldigt tung, tunga inflationsrapporter som vill man också hålla koll på. Fredag får vi in Empire State Manufacturing Index, Consumer Sentiment och Inflation Expectations. Rapporter att hålla koll på, inte de största, men det kan bli lite påverkan, så värt att hålla koll på. Men nu inför veckan, CPI-data och PPI-data, det är det man verkligen vill hålla koll på inför veckan nu. För det kan bli stora rörelser. Och på Q2-fronten så är det mesta över vid detta laget. Och låt oss nu kolla på våra grafer. Börjar vi kolla på Nasdaq så ser vi framförallt att vi såg lite dippar i veckan. Vi såg att det blev lite dippar efter att vi gick upp hit och plockade all likviditet. Uppåt här så såg vi att det blev dippar och en hel del faktiskt. Vi såg en del sell-off i marknaderna och vi har kommit ner till ganska intressanta nivåer. Här runt 20 i mig i Nasdaq brukar generellt bli ett väldigt, väldigt intressant stöd. Vi kan säga här att de senaste gångerna som Nasdaq har kommit ner hit så ser vi att vi studsar på bra uppåt, studsar på uppåt igen. Och varje gång vi kommer ner till den här orange linjen så är det väldigt ofta som vi får stöd uppåt. Ibland bryter vi såklart neråt. Men vi kan säga att i fler fall än inte så brukar vi se studs uppåt vid de nivåerna. Så jag tycker det är lite intressant att hålla koll på Nasdaq här nu vid 20 i mig. Skulle vi bara dippa neråt i veckan, då hade jag haft koll på här nere runt 15.090 ungefär. För det finns fortfarande lite likviditet kvar att hämta här. De inte plockade allting under torsdagen. Men inför veckan, jag tror vi kommer ha det ganska choppy måndag, tisdag och sen CPI-datan på onsdag är det som verkligen sätter tonen för vad som kommer hända. Så måndag, tisdag lite choppy när jag skulle jag nog tro, lite silesrörelser och sedan på onsdag CPI blir det lite mer intressant. Som sagt, håll koll här på 15.90, där finns väldigt, väldigt bra stöd ifall vi skulle gå ner dit. Och på uppåt har vi lite motstånd överallt, men framförallt skulle jag väl säga att vi har en del intressant motstånd här uppe vid 15,4. Så nu de två mest intressanta nivåerna är att hålla lite utkik på. Longs uppe finns motstånd vid 15,4. Kan bli lite intressant för shorts. Och longs här nere kan bli väldigt intressant att ha koll på också. Så det är lite av de här nivåerna som jag kikar lite extra på i nästa gym för veckan. Kollar vi på S&P 500. Så ser vi att den har faktiskt gått och plockat hela sin likviditet. Så jämfört med Nasdaq så ser vi att den har gått hela vägen uppåt här. Gått hela vägen ner, plockat här nu. Kan mycket väl bli möjligt att vi studsar på uppåt här nu. Så 20 i mig skapar motstånd. Men kan vi bara se att S&P går upp och stänger ovanför 20 i mig här. Så tycker jag att det ser ganska positivt ut att vi kanske ska upp i alla fall upp här mot 4500 ungefär. Det skulle jag nu tro är mycket möjligt. Och det är nu de här nivåerna som jag kollar på lite extra. Jag kan kanske kvar den där ändå. Men lite extra under veckan. Skulle vi bryta neråt, ja men då ska vi nu ner mot 4.20. Men det känns som var ganska bra stöd här. Så vi får se lite hur CPI-datan dyker in. Som sagt, ser den bra ut så tror jag absolut vi kan börja trycka på starkare uppåt igen. Så det ska bli väldigt intressant att se hur den datan kommer in. Men fint stöd här. Kan vi bryta över 20 i mig, ja men då ska vi nu upp och plocka likviditeten upp strax under 4,5, 4,90 ungefär.
OMX30 studsar på i början på veckan ganska fint, men sedan så möter den på ganska tufft motstånd här vid 200 EMA. Väldigt, väldigt tuff nivå. Pratade om i fredags att det fanns väldigt intressanta långmöjligheter här vid 2164, där vi såg en väldigt, väldigt fin vändning mot eftermiddagen. Men jag tycker fortfarande det ser ganska bra ut på grund av att vi fick en återhämtning här nu i OMX. Om vi gör något så här. Vi har sett en dipp neråt. Vi har kommit förbi den här stora trendlinjen. Vi retestade den. Vi skapade stöd. Vi stängde ovanför. Och skulle ändå haft lite utsikt på uppsidan i OMX nu i veckan. För lite studs uppåt. Retesta nivån här uppe vid 2200. Skulle jag nog inte tro omöjligt. Men vi kommer såklart ha lite små motstånd. Vi runt här vid 21.90 ungefär. På vägen uppåt också. Men spontant så tycker jag inte det ser för bearish ut. Kanske kan dippa lite till, men skulle ändå haft lite utkik på uppsidan för OMX i veckan på lite long trades. Men låt oss gå in i våra aktier. Sinch ser väldigt bearish ut här nu. Vi stänger på en ny lägsta nivå och vi stänger på dagslägsta när vi väl gör det, vilket är bearish. Jag vet att det är många som är intresserade av Sinch. Och det här ser bearish ut. Det är absolut ingenting som ser positivt ut överhuvudtaget. Vi gör nya lows och det ser ganska bearish ut. Vi är under alla Fibonacci-nivåer, så vi har ingenting att gå på där heller direkt. Så kan bli nu så att den tar target ända ner här mot 13 igen. Det är en hel del nedgång, men vi kommer ha lite stöd på vägen neråt. Här runt 17,8. Runt 16 nivån också. Där kommer vi ha en del stöd. Lite stöd här också vid 18. Så det är lite intressant en nivå att hålla koll på neråt i Sinch. Men jag tycker det här ser bearish ut. Det ser nästan ut som att den vill jobba sig ända ner mot 13 här nu på sikt. De kommande månaderna. Ser bearish ut. Vi ser tydligt att den bryter neråt här nu. Så Sinch tiden framöver. Den kommer absolut studsa uppåt. Likt vi såg här första 31 augusti att den studsar upp och går neråt så som vi rör oss, men det ser ut som vi kommer fortsätta trenda neråt i Sinch mot hösten. Avanza kanske blir lite tradingmöjligheter i veckan. Vi är nere på ett ganska bra stödnivå. Vi är nere på Fibonacci 0618 nivån och en tidigare horisontell nivå som skapat stöd tidigare här i januari 2023 och lite toppar här och bottnar här från 2022 också som möter upp. Så Avanza runt den här nivån, ja, men runt 196-198 här, kan absolut finnas lite intressant stöd att hålla utkik på i Avanza. Möjligtvis att det kanske vill pusha lite ner hit, men jag tror ändå att det kan få finna stödet här först 196. Det ser inte så jättepositivt ut än, den faller fortfarande. Men kan man säga lite bullish price action här, att priset ser lite positivt ut i början på veckan. Så kan det absolut vara någonting som Avanza kan studsa på. Och ta target upp här i alla fall mot 210 igen. Och även uppsida punkten. 5-6%, så det kan absolut befinna sig en fin trade att kika på i Avanza i veckan. Fin stödnivå. Om man ser lite positivitet där kan det absolut bli lite studs i Avanza. Scandic Hotel pratade om shorts här uppe som blev väldigt intressant. Den har en väldigt, väldigt tydlig channel. Nu är den längst ner i botten på sin channel igen och den verkar reagera ganska positivt. Så lite intressant att hålla koll på Scandic. Jag såg det här nu när jag kollade igenom min bevakningslista. Väldigt, väldigt tydlig channel. Reagerar fint här vid botten igen. Så Scandic kan vara lite intressant att hålla koll på. 20 med här nu kan bli lite tufft. Men kan absolut bli intressant att hålla lite utkik på longs. Den har respekterat den här kanalen väldigt, väldigt tydligt tidigare. Och mycket möjligt att den fortsätter göra det också och försöka jobba sig upp här mot mitten igen. Här mot kanske 40 på sikt. Så kan vara intressant att ha koll på i Scandic. Och Volvo, lite liknande kring Scandic där. Att Volvo har en väldigt, väldigt tydlig channel som den rör sig i. Väldigt, väldigt tydligt. Vi ser här topparna och bottnarna. Och vi ser nu att vi är nere i botten på channeln igen i Volvo. Så jag tycker absolut det kan vara lite intressant att hålla utkik på Volvo. Vissa kanske gillar bolaget långsiktigt. Och vissa kanske bara vill kolla lite trades. Men vi har en hälsosam dipp ner just nu. Till en ganska intressant stödnivå. Och vi ser lite under fredagen att det skapar en bullish pinbar. Vilket är ett tidigt tecken på att vi kanske vill vända uppåt.
Ingenting som ser positivt ut än, men vi är vid en hel del stöd här, så det kan absolut bli att det här är en zon som den, ja, men försöker studsa på uppåt igen och ta target på de här topparna igen. Så Volvo, i min sälj av bolaget, så är vi vid en sann stödnivå och vi har dippat ganska hälsosamt nu på uptrenden, och det kan mycket väl bli så att vi fortsätter trycka på lite uppåt här. Amerikanska aktier. Och är du inte prenumerant på kanalen, glöm inte prenumerera och likea gärna kanalen också, eller likea videon rättare sagt. Uppskattar det väldigt, väldigt mycket. Så prenumerera och likea videon. Tack så jättemycket. Låt oss hoppa in i de amerikanska aktierna. Apple faller väldigt hårt under veckan av två nyheter. En av nyheterna är att EU har gått ut och sagt att de kommer att köra lite tajtare regleringar mot Big Tech, Apple, Amazon, Meta och liknande i EU, och de har 6 månader på sig att comply, annars kan det bli ganska stora böter. Så där såg vi lite sell-off först och främst i mycket techbolag, men för Apple så var det också att det hade kommit ut info att kinesiska myndigheter potentiellt skulle då förbjuda alla anställda i myndigheten att ha Apple-produkter, vilket var någonting som Apple föll väldigt, väldigt hårt på. Så lite negativitet där i Apple, men vi kom ner till en ganska intressant stöd. Vi var här runt 173 som höll väldigt, väldigt bra. Detta var något jag pratade om på webinaren i onsdags. Både den här stödnivån och motståndet här, att Apple förmodligen kommer, känns som vi kommer röra oss i den här rangen här nu ett tag. Så det kan absolut finnas lite intressanta långmöjligheter vid 173-174 och lite intressanta shorts här uppe. Så kan finnas en liten range här nu, Apple som håller på att byggas upp, där man kan, ja, men trada lite i sidled. Skulle inte få honom med om vi bara tuggar lite i sidled här nu ett tag och kan dyka upp lite möjligheter. Så kan man ha lite koll på här. Den rör sig inte jättemycket Apple när den väl studsar så här. Men jag tycker personligen, så som jag har tradat, detta är en aktie som man kan handla med lite hävstång. Den rör sig ganska stabilt, bra rörelser, inte de största rörelserna. Så personligen någonting som jag skulle gilla handla med hävstång faktiskt. Men sen så är det upp till alla var en. Det blir alltid större risk när man handlar med hävstång, så det är väldigt, väldigt viktigt att tänka på det också. Men lite range här nu i Apple, så kan vara intressant att hålla koll på. Johnson & Johnson pratade lite om Moderna sist, att de här medicinföretagen kanske blir lite intressanta igen nu mot hösten med mycket influensa och coronanyheter som kommer upp och så vidare. Det kommer säkert vara mycket snack om mycket nya variants och liknande. Och jag håller lite koll på Johnson & Johnson faktiskt. Vi kommer ner till en väldigt, väldigt fin stödnivå. Zoomade ut weekly nu och vi ser här att det är en nivå där vi har fått väldigt, väldigt bra stöd. Vi har reagerat i den här zonen ganska upprepande gånger. Vi kan till och med förminska en lite. Någonting i den här stilen. Vi har kommit ner hit upprepande gånger. Och vi befinner oss just nu i en ganska tydlig channel också. Fina bottnar här. Fina toppar här. Så jag tycker ändå att Johnson & Johnson kan vara lite intressant att hålla utkik på här mot hösten. Absolut i alla fall att den kan studsa upp mot hit igen. Mot 20 i mig. Potentiellt upp här mot mitten på 5%. Bullcase. Ja, men det är väl att den skulle jobba upp mot toppen på sin channel igen. Men jag har nu först och främst kollat upp mot mitten här. Sen här kan det bli lite tufft igen runt 166. Och de här tidigare topparna här. Där kan det bli lite tufft. Men det kan absolut finnas lite intressanta möjligheter. Vi har en bra stödnivå. Så Johnson & Johnson. Absolut lite intressant att hålla utkik på i veckan. Som sagt, jag tror ändå att de här medicinföretagen kan bli lite intressant narrative play inför hösten här nu. Efter allt med corona och liknande. Så nej, men jag tycker det är lite intressant. Det är inga trades jag har tagit än, men det är någonting som jag har lagt in på mina bevakningslistor. Jag gillar att göra det, att bygga upp bevakningslistor som är intressanta. Med intressanta aktier som man vill hålla koll på av olika anledningar. Det kan vara ibland vara rent tekniskt. Ibland kan det vara med lite nyhets eller seasonal. Vissa aktier som går bättre i vissa tider. Och detta är sånt nu att jag börjar lägga upp lite medicinföretag mot hösten. Hålla koll på det tekniska lite. Hålla koll på dem ifall det kan dyka upp lite möjligheter där. UPS har kommit ner till en väldigt intressant stödnivå. Kan falla lite till. Men det är just nivån här nere som jag tycker ser lite extra intressant ut. Vi går snart in i Q4.
Vi går snart in i Q4, alltså oktober, november, december. Och då brukar de här bolagen gå väldigt, väldigt bra. Det är mycket e-handel och liknande. Och jag tycker UPS börjar se intressant ut här. Detta är en stödnivå som hållit ända sedan 2020. Den här zonen här, vi studsade flera gånger 2020. Vi dippade 2022 och den nivån höll då också. Så det kan vara en intressant nivå att hålla utkik på i UPS här nu. Vi har en ganska tydlig channel. Ska vi se, hade vi velat ha den så? Eller? Alltså man kan sätta den på två olika sätt här. Man hade kunnat sätta den likt det här. Den här man absolut kunnat motivera till en channel. Bara en, två bottnar, tre, fyra. Hade kunnat motivera till den. Man kan också motivera att det här är den större channelen också. Hade vi haft den här, ja, då kanske den vill ända ner hit till 145. Om man tycker den makes more sense, eller så kan man kolla på den här. Båda två skulle jag ändå säga är lika väl i min syn. Den här linjen lite mer upp med den här stödzonen. Så kan jag göra det på båda sätt. Men vi har fortfarande en väldigt, väldigt intressant stödzon här att hålla koll på. I UPS mellan ungefär 154 till 156-157. En nivå som jag tycker är ändå intressant att hålla utkik på. Det kan mycket väl bli så att den kan studsa lite här. Vi faller hårt just nu. Från den senaste toppen här så kommer vi ha fallit ungefär 20% när vi kommer ner hit. Jag kan mycket väl se att den gör en stark retracement uppåt här. Kan absolut bli så att det finns runt en 10% att hämta i en trade här utan hävstång. Så UPS är någonting som ligger på min bevakning för lite potentiella trades. Om den kan komma ner i den här zonen här nu och lite och kan visa lite positivitet i priset. American Express. Pratade om den innan. Också i en väldigt, väldigt intressant channel. Väldigt, väldigt intressant här tycker jag. Bottnarna här är ganska tydliga. Och hålla koll på American Express. Alla de här banker, räntebolag och liknande. De har ju studsat en del. Nu har de gett tillbaka väldigt, väldigt mycket av det de gick upp här tidigare. I början på våren. Gjort en hälsosam dipp nu. Jag tror absolut det här kan vara en intressant nivå för American Express att studsa lite. Vi ska se om vi kan kolla Fibonacci. Ingenting som linear upp där. Jätteintressant spontant. Vad vi är ny i alla fall. Men motståndsnivåerna så är de ändå ganska tydliga. Så man kan hålla koll på motstånd. Men vi är 162 och upp här vid 166. Men American Express, jag tycker det är intressant att hålla lite extra utkik på här. Just nu faktiskt. Och se hur den bygger upp stödet i botten på den här channeln. Vi ser faktiskt en del aktier nu som har dippat en hel del. Och kommer ner till ganska bra stödnivå som kan vara lite intressant där att hålla koll på. Och se om det dyker upp lite intressanta trade-möjligheter. Guldet var vi ju bearish. Vi var ju bearish att den skulle dippa neråt, ner hit och i alla fall ner till 1925. Vi kommer ner ända till 1916 här nu. Och jag tycker fortfarande det ser lite bearish ut. Här finns lite stöd med de här nivåerna som vi kan studsa på. Men jag hade nu avvaktat personligen. Om jag tar en long trade så kommer jag nu avvakta ner till i alla fall 1900. Där hade jag kunnat tänka mig att köpa lite long trades. Men hade avvaktat lite här just nu. Som sagt, här uppe fanns det väldigt, väldigt fina short trades. Det pratade vi om väldigt mycket förra veckan. Att det kunde dyka upp bra short trading möjligheter. Vi hade väldigt, väldigt mycket motstånd i taket på den här channelen. Och i botten på den här tidiga kanalen som den haft uppåt här. Och tycker fortfarande ser lite bearish ut. Det finns lite stöd här, men det ser inte jättepositivt ut. Men kan man få ner den här till 1900, till 1904. Så tycker jag absolut det ser lite intressant ut. För longs. Silver faller lite hårdare. Men kommer ner till en ganska intressant stödnivå här nu faktiskt. Plockar den sista likviditetszonen här. Kan absolut bli så att vi ser lite studs i silver i början på veckan. Så hade ni absolut kunnat kika på lite silver trades i veckan. Det är nog inte omöjligt att vi kan bygga lite stöd här. Och att den vill studs upp och testa runt 23,5 igen. Så silver faller väldigt, väldigt hårt under veckan. Plockat likviditeten här nere nu. Och mycket, mycket möjligt att vi ser lite studs uppåt här nu. Lite relief rally uppåt efter det här fallet. Så jag har haft lite utkik på studs i silver.
Oljan var ju nått nivån vid 90 som jag pratat mycket om. Här skulle jag börja lägga mig lite bearish. Jag tror det kan vara svårt för oljan att trycka på mycket mer. På sikt så tror jag absolut att oljepriset kan röra sig upp mot $100. Men här kortsiktigt, möjligtvis att den vill pusha kanske lite till upp mot den här 92-zonen. Men jag tycker ändå att nedsidan börjar se större ut här. Så personligen, den kan squeeze på lite till. Men om något så har jag nog legat lite mer och kikat på short trades i oljan. Vid de här nivåerna. Kan bli lite tufft här faktiskt. Det ser inte så bearish ut i priset än. Det ser fortfarande ganska positivt ut. Men efter det här priset uppåt och vad vi är nu med $90 per barrel. Så tror jag det här kan bli en tuff nivå att trycka mycket högre upp. På kort sikt. Så jag har nog haft lite koll på nedsidan i oljan. Bitcoin. Samma sak som förra helgen. Jag tycker att vi är i en väldigt, väldigt choppy range här nu. Och jag inväntar personligen mest i krypto. Lite större fall för att köpa långsiktigt. Förhoppningsvis kan vi få det. Investera lite långsiktigt i krypto. Tradingmässigt här så ser jag inget intressant alls i Bitcoin. Skulle vara helt neutral här kortsiktigt. Kan studsa upp under veckan, kan också falla. Så jag har ingen syn här. För lite långsiktigt så kikar jag här nere vid 21 000 för lite. Men köpa lite långsiktigt i Bitcoin. Ethereum, exakt samma sak där. Händer inte jättemycket roligt nu. Väldigt, väldigt choppy. Jag tycker det här ser lite övervägande bearish ut faktiskt. Så håller koll på neråt. Runt 1500 kan det finnas lite intressant long trade möjligheter och långsiktigt kommer jag kika runt de här nivåerna fylla på lite också. XRP är inte intressant och Solana, samma sak där, känns som vi blöd ut lite nu efter den här positiva rallyn och känns som vi bara fortsätter shoppa neråt. Det jag kikar på i Solana just nu, det här är runt 16 för lite long trade eller lite långsiktiga positioner. Kan du gå lite shorting trade, short möjligheter om man är intresserad av det också. För jag tycker det här ser ganska bearish ut overall att vilja fortsätta falla. Men ja, det här var dagens update. Som sagt, håll utkik nu på i veckan. Det kommer vara tunga rapporter med CPI och PPI data. Och kika på de här olika nivåerna för lite vägledning. Spontant känns som vi kan säga lite studs i början på veckan. Då vi har ganska bra stöd här vid 20 i mig. Och sedan kanske att vi rör oss lite i sidled helt enkelt. Men annars så hoppas jag att ni uppskattar den här videon. När du ser den här videon så sitter jag på ett flyg till USA för tillfället. Så nästa gång ni hör från mig så är jag i USA helt enkelt. Men annars så, ni får en fortsatt fin söndag. Där var Robin Omega och jag säger ciao.